Varför kan vi inte gå tillbaks och se vad som gick fel, du och jag? Varför kan vi inte gå tillbaks och se vad som gick fel, du och jag? Du och jag, du och jag. Efter att spenderat en tid tillsammans så slocknar det allt för fort. På en sekund förstörs allt sammans.